Hur länge har du haft den här? 4 veckor. Det är ganska ny. Ja, det är första. 750 mil. Ja, det är rätt bra så. Nu har inte den ska vara till. Fantastiska växlingar här liksom. Man märker, man känner inte ens, det bara... Nej, det är precis sömlöst liksom. Ja. Ja, riktigt. Och de har ju lyckats bra med den här, har man ju förstått.